AIK borta på Råsunda, det är lördag. AIK leder med 1-0. Men så händer något. Året är 2000 och något är Joakim Söndergård. Då säger vi varmt välkomna till Studio Häcken. Idag ett annorlunda studiobord. Vi är på en annorlunda plats. Vi är på Hard Rock Café i Göteborg och säger varmt välkommen till Joakim Söndergård. Tack, tack. Det var ganska sköna bilder vi fick se här före vignetten. Målet på Råsunda. Ja, det är ju gamla goda minnen. Mm. Det finns en liten solskenshistoria runt det här också. Ja, lite. Lite extra roligt var det eftersom jag fick min son natten till matchen där och var väl lite trött och sådär. Så att jag kände väl att, och ändå hade man den här lilla extra kraften och gav mig på ett försök. Mm. Och det gick ju hem. Mm. Härligt. Är det sant att du körde upp i bil själv? Det är inte sant faktiskt, men jag anslöt direkt till via plan och sådär, men det blev lite tråkigt. Ja. Det blir ingen bilkörning i alla fall. Nej, då fick vi ta död på den skrönan där i alla fall. 310 matcher i Häckentröjan blev det. Hur mycket följer du laget idag? Det gör jag dagligen nästan, via hemsidor och hur det ser ut och sådär. Så och sen har jag lite kontakt med några av spelarna fortfarande. Många av dem är ju kvar som även spelare med mig idag. Så att, det gör jag verkligen. Jag följer varje match. Ja, och du har nästan vägrat släppa tagen om Häcken efter det att du slutade spela. Först in på som marknadsansvarig där på Häcken. Och nu är du på Hard Rock Café. Jobbar med samma uppgifter, marknad. Och även delaktig som sponsor hos BK Häcken. Är kärleken till klubben så stor att du inte riktigt kan släppa taget? Ja, så kan man också se det, för det är ju klart att Häcken betyder mycket för mig och jag hade många fina år i Häcken. Som för Hard Rock Café så är det också en bra samarbetspartner för oss. Så att det är klart, vi tycker det är bra att vara med där. Det är en bra klubb att vara med tillsammans med. Så det finns olika sidor på det, men självklart så är Häcken min klubb i hjärtat, det är helt klart. Du berättade tidigare att du har kontakt med några gamla spelare. Ska ju träffa Johan Lind här på träningen. Har du någon fråga som du vill passa över till Johan? Johan? Nej. Alltså vi hade ju en sponsormatch här. Tror det var förra sommaren. Och vi har ju haft en sån här liten... eftersom Johan är back och jag har ju varit lite mer offensiv. Jag har ju varit back också och sådär. Men det var mitt i sponsormatchen då. Så eftersom vi umgås privat sådär så blev det lite läge att bli duell mellan mig och Johan då. Så då slutar de andra spela så är det bara jag och Johan då som... Och jag hade bollen där och Johan är ju den envise mannen så han jagade mig kors och tvärs. Och så är det lite sån här rolig grej med skottfinter och mig och Johan och sådär. Så att det blev en ganska lång jagande duell då. Så båda var helt slut, jag var nog mer slut men jag var ju tvungen att bita ihop med den med Johan. Men till slut där så tundade jag Johan i straffområdet och han vägrade ju alltid ge sig så han fick riva ner mig där och domaren vägrade blåsa straff då. Sen gick båda åt varsitt håll helt tysta och alla var askar. Han var på läktaren och köpte korv kan vi säga. Kan man lugnt säga. Ja, absolut. Vi passar väl över den till Johan Lind. Ja, det stämmer ju inte riktigt. Han försökte gå förbi men han är för gammal nu. För långsam helt enkelt så jag tog den av. Det var inga problem. Du, hur minns du Jocke i den gulsvarta tröjan? Trög, långsam. Nej, jag skämtar bara. Mycket teknisk spelare för sin längd och väldigt bra löften. Han var en väldigt bra fotbollsspelare faktiskt. Och på tal om gulsvarta tröjor, åker ni till Råsunda på lördag. Hur går du dina tankar inför den matchen? Ja, det ska bli kul faktiskt att spela mot AIK.
på Råsunda och jag tycker vi har alla möjligheter att ta 3 poäng där. Vad har ni tagit med er från senaste matchen mot Halmstad? Det som var positivt får man ju säga att vi lyckas kriga tillbaka och få med oss en poäng. Sen är ju vissa grejer vi måste förbättra då. Vi tycker att fast vissa detaljer som vi kan förbättra, bland annat lite passningsspel och sådana grejer. Och det gör ni på lördag? Ja, självfallet. Johan Lind, evigt ung. Vad säger du om Johans insatser hittills i år? Jag tycker ju om det sätt som Johan spelar, men det är hjärtat Johan spelar. Han är inte den som ska föra spelet eller så vidare, men han finns alltid där och täcker upp för de andra. Nu har han ju dessutom blivit lite bland de äldre. Han är ju väl 39 år någonting nu. Nej, det är han inte. Men han är bland de äldre och det är bra för de andra yngre att ha Johan där. Man ser det. De räknar med att han finns där och han täcker upp för de grejer han ska göra. Och förra hösten var fantastiskt bra. Det var den bästa jag sett på många år. Då har vi ändå spelat ihop mycket. Så att, det är roligt. Är han hel så är han med och spelar. Det är i alla fall i min trupp. Mm. Och om vi tittar på hela truppen och laget, vad säger du om inledningen? Inledningen kan man säga att spelmässigt kanon. Jag tycker de viker inte ner sig, de jobbar tillsammans och de har roligt. IFK-matchen särskilt då får man säga då. Men sen är det alltid så att nu går det lite fortare. Är man inte fokuserad till 100 så får man ett mål i näsan. Och har haft lite otur tycker jag också med vissa situationer. Men på hela året så kommer det jämna ut sig och då kommer man vara stabilt i mitten tror jag. Mm. Sköna ord där Jocke. Vi ska åter till matchen där på Råsunda 2000. Det var 16 000 på läktarna då. Mm. Det pratas ju alltid om en speciell atmosfär att springa in på Råsunda. Vad säger du om det? Ja, det är det. Stockholm överhuvudtaget är kul. Hammarby och Råsunda med AIK. AIK har en tyngre klack. Jag vet ju när jag då gjorde en sån här bebeto eftersom jag firade min son. Det regnade rätt mycket pengar. De kastade in mynt och sådär. Så det är lite så. Men samtidigt om man gör en bra start på matchen så är det inte så kul att vara i AIK-laget. För de vänder ganska fort där. Så att, jag tror att kan man ha lite is i magen och inte råka få 2 i baklänges fort så kan man nog överraska. Mm. Men det är lite speciellt att spela på Råsunda. Ja, det är det. Ja. Det är verkligen. Vi passar väl över frågan där till Peter Gerhardsson och frågar om de har förberett spelarna lite extra mentalt på att kliva in på nationalarena Råsunda. Ja, vi har pratat om att det är lite speciell atmosfär. Å andra sidan så var Helsingborg där uppe nu senast och vann med 3-0 med ett skickligt omställningsspel. Så att, vi tror och känner att vi har möjlighet att alla andra tycker att skrälla imorgon. Du har ju sett AIK ett par gånger i år. Vad har du imponerats mest av? Ja, alltså de har mycket individuellt skickliga spelare och bygger alltså både egentligen anfallsspel och försvarsspel på mycket individuella prestationer mer än ett kollektivt bygge. Och det kan vara både fördel och nackdel. Fördelen om man får medgång med publiken där och de känner att de lyckas så är det ett farligt lag och det kommer säkert att vara en het anstormning från dem från början. Vad är du inte riktigt lika imponerad av hos dem då? Ja, att ibland att de hamnar i väldigt offensiva positioner så att de har bjudit motståndarna på bra omställningar både Trelleborg och Helsingborg här. Så att det är någonting som vi ska försöka utnyttja naturligtvis. Ja, Gerhardsson berömmer AIK lite grann där. Vad tror du om AIK anno 2009? Jag tror att de har hittat tillbaka lite grann och lite mer stabila. De har några profiler, jag kan inte namna på dem riktigt men... Så att de har ju haft lite upp och ner en period och varit väldigt mycket spelarallians då. Så jag tror att de har hittat tillbaka lite. Det känns som att när folk pratar om dem så pratar de lite mer positivt om AIK idag. Mm. Det tror jag. Och hur tycker du, eller vad anser du att Häcken behöver göra där uppe för att plocka poäng? Man bör ligga tätt. Det låter jättetråkigt att säga det försvarsmässigt. När man ställer om så måste man fylla på. Så att, jag tror att man ska köra och spela sitt spel. Jag tror inte det är någon skillnad egentligen på lagen. Det är bra lag hela vägen nu så att jag tror inte det är någon skillnad. Mm. Vågar du tippa ett resultat här? 2-0 till Häcken. 2-0 till Häcken? Ja, det tror jag. Fantastiskt. Mm. Joakim, stort tack att du fick komma hit till Hard Rock Café. Tack. Och Häcken-tittarna är ju naturligtvis varmt välkomna till Hard Rock Café. Det är ju här det händer. Här kan ni ju
bland annat se matchen mellan AIK och Häcken på lördag. Den går ju också på TV4 klockan 16.00. Vi tackar för visat intresse, rundar av. Nu ska jag och Jocke gå och ta en liten bowlingmatch här på Top Floor på Hard Rock Café. Tills vi ses igen önskar vi er en jättetrevlig helg.